Fysikens grunder. Ljud. Oavsett om det handlar om klirret från en skål, bruset från en fors eller en högljudd konsert, så börjar alla ljud som vibrationer. Vissa ljud uppfattar vi som behagliga och andra kan rent av vara skadliga för vår hörsel. Men hur uppstår ljud och hur kommer det sig att vi kan höra ljud? Med hjälp av tydliga animationer går vi bland annat igenom hur en gitarrsträng sätter molekyler i luften i rörelse och hur vi sen kan uppfatta detta som musik. Hur snabbt färdas ljud? Vad är decibel och frekvens för något? Och hur används ljud inom vården?